Det är tisdag och det är min födelsedag. Woop woop. Världens gulligaste barn firade mig på morgonen här och hade gömt paket under sina sängar och kom ner med det på morgonen. Så att jag har blivit ordentligt firad på morgonen. Väldigt trevligt. Lämningen på förskolan är nu avklarad och jag står här och väntar på Säpo-transport som ska ta mig till Stockholm. Tisdag innebär som sagt att det är ett ton med möten i riksdagen. Så att jag tänkte att ni skulle få följa med på det. Imorgon blir det resdag ut i landet. Försöker göra det med jämna mellanrum för att plocka med nya intryck och idéer som jag kan driva vidare i riksdagen. Och morgon bär det av till Eskilstuna. Men först ut mot Stockholm, mot riksdagen och möte med Ulf Kristersson. Moderaternas partiledare och min absolut tajtaste buddy i svensk politik just nu. Nu är frågan då, förra veckan försökte jag hinta övertydligt till Ulf att jag fyllde år samma dag vi skulle ha möte. Och att han kanske kunde uppa fikat lite. Får se om han tog den hinten med mig. Kommer Sara? Grattis! Du kommer ihåg! Det är klart jag kommer ihåg, jag minns alltid sånt. Tjena, tjena, tjena. Vi tänkte här lite stillsam frukost så här på... Det är den här frukosten som har byggt dina bader, säg! Tisdagar är alltid sjukt mötestunga och den här tisdagen känns som att den är extremt mötestung. Just nu så förbereder vi inför att jag ska resa vidare på min lilla kommunturné med tema samhällsgemenskap. Jag har tidigare varit i Staffanstorp, i Markaryd och imorgon har turen kommit till... Eskilstuna! Yay! Och det här är Joel. Vad ska vi göra i Eskilstuna? Vi ska träffa Jimmy Jansson, alltså inte, i mellantiden kan man ju tro att det är artisten Jimmy Jansson, men det är såklart kommunalrådet Jimmy Jansson. Och han är socialdemokrat, den enda kommunen där vi har ett socialdemokratiskt styre som vi besöker under den här turnén. Då har vi äntligen kommit fram till Eskilstuna där vi först både ska besöka Stadsmissionen och arbetsmarknadsförvaltningen med fokus på hur vi lyckas med integrationen. Och nu ska vi hitta stadshuset. Det verkar vi ha gjort här nu, Jimmy. Får vi komma in här? Tack. Fullmatad dag i Eskilstuna. Så mycket att reflektera över egentligen, men två saker särskilt. Ett, det finns en enorm kraft i ideell sektor. Alltså alla de människorna som är beredda att ge av sin tid för att hjälpa socialt utsatta människor. Och de kan också nå de människorna många gånger på ett sätt som kommunen och socialtjänsten inte kan. Det andra, svensk integrationspolitik har verkligen havererat fullkomligt. Och notan för det, det tar många gånger kommunerna. Man ser det nu till exempel i att kostnaderna för försörjningsstöd skenar. Och det tar då ifrån barnomsorg och äldreomsorg. Samtidigt som människor inte kommer i jobb och inte blir en del av det svenska samhället. Så de utmaningarna tar jag med mig tillbaka till Stockholm och arbetet i riksdagen. Men också vad bra det blir när man kan mötas över partigränserna som idag. En kristdemokrat och en socialdemokrat. Och fokusera på vilka problem behöver lösas. Inte vilket parti kan man inte prata med och inte. Nu mördrar bussarna här och jag ska försöka skynda hem till förskolehämtning. Ja. Fett, Jenna.